ABBA i jätteformat på Sunset Boulevard i Hollywood. Det är en jättesatsning som ABBA har börjat i Amerika. ABBA, den mest sålda gruppen i skivindustrins historia, står det på reklamskylten, som är den största man kunnat uppringa i hela Hollywood. Och det är bara början. ABBA säljer redan hundratusentals skivor eller records i USA. Men när kampanjen är över är det fråga om miljoner. Det som ska skapa genombrottet är ABBAs medverkan i den stora stjärnan Olivia Newton-Johns TV-show. Olivia och producenten Steve Binder är entusiastiska över ABBA. Och nu i slutet av maj är det 40 miljoner människor runt om i Amerika som kommer att ha sett den här showen, som man repeterar i en studio i Los Angeles. Det är en av Amerikas största TV-shower med en budget på över 3 miljoner kronor. Och med ABBA som gästartist. ABBA? We know them as the biggest artists in the world since the Beatles, except in the United States. When the special is over, if we've accomplished what we set out to do, then the American public will respond to them in terms of not just knowing them as singers, but being excited with them as personalities. Den professionella marknadsföringen äger rum samtidigt. Den som sköter den är Tony Scotti på Scotti Brothers i Los Angeles, Amerikas största specialister på lansering av popsångare med enorma framgångar. ABBA ska göras till superstars, megastars. Det är en miljoninvestering och ett stort reklammaskineri som satts igång. Radiostationer, tv-bolag, press och veckotidningar bearbetas. På några veckor ska ABBA vara kända över hela Amerika med miljoner skivor sålda. Tiden är rätt och ABBA är den rätta produkten. Well, times are good in America and people want to feel good and they want to forget the bad times of the late 60s and the war years and so on and so forth. So this music comes along at a very opportune time. It's uplifting, it makes you feel good, you can dance to it. It puts a smile on your face. And I'd say that's doing a lot. ABBA själva satsar 2,5 miljoner kronor på den här kampanjen. Och ABBAs distributör i Amerika lika mycket. Men redan efter det här tv-programmet räknar man med att man ska få tillbaka 10-15 miljoner kronor. Och griper sedan ABBA-febern omkring sig kan det bli det mångdubbla. Det är enorma pengar och som gör ABBA till en av Sveriges mest framgångsrika exportindustrier. ABBA blir lokomotiv och draghjälp åt svensk export. Det är big business. För ABBA är det mer pengar och mer berömmelse. Men mitt i rasslet av miljonerna är det plötsligt något som har kommit bort. Något som är viktigt och viktigare än guld. Folk har glömt bort, eller de som skriver om det här har glömt bort, var det en gång började. Och att de här pengarna som det skrivs så mycket om skulle aldrig ha kommit in om inte den kreativa sidan hade funnits. Och det är ju det det är. Det är det det handlar om för mig och för oss allihopa. Att vi är fyra vanliga människor som jobbar med någonting som vi har haft turen och lyckan att lyckats i. Som vi dessutom tycker så vansinnigt mycket om. Och vi har känslor och vi blir sårade om vi blir påhoppade varenda gång. Och det bara blir snack om pengar. För vi är stolta över det vi presterar. Och det är det som vi vill ska komma fram. Och det är det vi vill prata om. Inte pengar. Stjärnor och pengar hör emellertid ihop och miljonrullningen är redan igång. Knut Stålberg för Rapport i Hollywood, Los Angeles.